Pifnijo is månadslön ökade från 24 600 kronor till 25 461 kronor. Hur stor är ökningen i procent? Det finns två sätt ni kan göra med den här. Det första är den här triangeln, den mitten triangeln där. Så ni ska titta på förändringen. Är lika med. Så det här skillnaden. Så vi måste ta skillnaden först mellan det gamla och det nya. Så har vi 24 000, nej 25 461. Subtraherar med 24 600. Dividerar med det gamla värdet, säger den. 24 600. Eller ursprungsliga värdet heter det. Så vad ska vi göra nu? Hittar skillnaden mellan dem. Så 25 461 subtraherar med 24 600. Det blir 861 dividerat med 24 600. Dividerat med 24 600. Så har vi 0,035 eller 3,5% ökning. Så ett annat sätt att göra är att ni ska leta efter förändringsfaktor. Så förändringsfaktor är det nya värdet dividerat med det gamla värdet. Så nya värdet är 25 461 dividerat med det gamla värdet 24 600. Då har vi 25 461 dividerat med 24 600. Så får vi 1,035 eller 103,5%. Vad ska vi göra nu för att räkna förändringen? Så har vi 103,5%. Subtraherar med 100% så får vi 3,5% ökning. Så där får ni bestämma vad ni vill göra. Hur ni vill göra. Vilka metod vill ni använda?